Det här är Zlatans bok, som de flesta av er säkert har läst. Frågan är hur många av er som har läst eller lyssnat på ljudboken. Har någon gjort det? En person där, då får du gärna ropa ut vem det är som gör ljudboken. Jonas. Nej, det var så bra. Jonas sa någon, exakt. Jonas Malmsjö är det som läser in den. Förstår ni hur sjukt det här är? Jonas Malmsjö. Alltså en Dramatens skådespelare från Östermalm. Typ en backslick som åker golfbil till ljudinläsning. Ska läsa in Zlatan Ibrahimovic memoarer från Rosengård. Ett ghetto. Alltså, man fattar varför inte Zlatan själv läste in dem. Det är världens längsta ljudbok. CD1. Absolut, absolut. Vad CD2? Hur var den där ljudboken som du lyssnade på när du bilade till Sydafrika? Nej, jag är bara på CD80 än så länge faktiskt. Det är förordet. Nej, men som har fattat inte Zlatan gjorde det. Men Jonas Malmsjö, ska han Brett läsa in en liksom kille som... Vad händer härnäst? Ken Ring läser in Loa Falkmans memoar. Eller ännu värre, Loa Falkman läser in Ken Rings. Ja, varsågod att börja, Loa. Ja, då ska vi se. Sju, vad händer? Jag behöver para. Bryt! Så jag tänker om du nu har, han hade ju bevisligen humor då, Zlatan. Då kunde man ha valt någon roligare än liksom Jonas Malmsjö som skulle läsa in den här. Om det var något PR-trick. Så nu tänkte jag bjuda på några som jag tyckte var mycket roligare om de hade läst in den istället för Jonas Malmsjö. Here we go. Okej. Kan jag börja? Ja, det går bra. Okej, det ska väl säga. Jag ska bara prata med utändningar hela tiden. Okej. Tore var där och några andra. Och den där metallboxen där vi lägger våra kläder. Den boxen stirrade jag på. Sen sparkade jag till den. Jag tog den klär typ 3 meter. Men jag var inte klar än. Jag skrek, du har inga pungkula. Efter det började jag slå cykla. Jag slog upp låsen. Jag blev en mästare. Bang, bang, bang bara. Och hojen var min. Och, folk undrar, vem fan var det där? Jag försöker. Okej, vi byter till någon mer. Men en sak kan jag säga säkert. Det hade inte blivit något med narkotika. Jag var totalt emot det förstås. Vad heter du? Apropå TV4. Det älskar Micke Persbrandt. Vi är bara där, vi har tittat på de här TV4-filmerna. Nu är Gunvald borta. Jag älskar när han kom in till sin finska. Han var med en finsk kollega, vi gick in i en thai-butik. Och så började han prata thailändska. Hon bara, pratar du thailändska? Bland annat. Vad heter du? Ja, det var han. Ta med nästa. Jaha, okej. Varsågod att börja, Arne. Man vet att en imitation är bra när man säger innan vem det är. Varsågod, Arne Weise. Ja, hur är det? I laget stod svenskarnas pappor och ropade, kom igen nu gubbar, bra jobbat. I Balkan var det mer, jag ska knulla din morsa i häcken. Vi var galna jugoslaver som storräkte och slängde skor. Kan jag? Okej, vi tar den sista. Två kor. Okej, jag var väl bara en typisk jävla ljuggdiktor. En kulklocka och flott bil. Varsågod, börja. Hallå. Kan vi börja med gott? Okej. Då tar vi det. Ett håll, mic check. Mic check. Då tar vi.
Svensk TV var ingenting att ha. Det fanns inte på kartan. Vi ledde i en helt annan värld. Jag var 20 år när jag såg min första svenska film. Och jag hade ingen aning om några svenska hjältar. Bortkulla som Ingmar Stenmark. Hallå! Alba, varför slutade du läsa? Det är 3 kapitel beställt.